skulle mer tvätta. Jennyboy, lunchlådorna är fixade. Tvätten är igång. Vi måste bara bädda om sängen. Och sen klarar du dig. Ja, sen måste du natta innan du drar bara. Alltså, tro mig. Du är borta nu. Som du sa till mig sista dagen när jag skulle dra, gör allt, Jonna. Gör allt. Alltså, om jag minns rätt, om de minns rätt, var det 2,5 veckor du var iväg? 2. För jag ska alltså bara vara iväg i totalt 3 dagar. Sen åker du iväg igen. Ja, exakt. Med all rätt att jag gör. Exakt, och de här senaste 2 veckorna jag har jobbat övertid. Vi har gjort 50-50 som det ska vara i ett modernt förhållande 2025. Det har varit Gud, välkommen till en ny 80-20 har det varit. Vlogg, precis. 80-20. Absolut. De lever ju förnekelse de här männen. Men vi kämpar på. Alltså om exakt, vad är klockan nu, Jan? Ja, ingen klocka på mig. Nej, det får man också kolla upp själv. 17:18 är klockan nu, det vill säga 20:05 på eftermiddagen. Det är söndag. Och vi flyger alltså 7:15 till Marbella. Så att jag ska inte checka in någon bagage, vi har bara handbagage, både jag och Janni. Allt finns ju i Marbella. Jag har ju kläder där, jag har hudvård där, jag har allt där. Så att det är väldigt, väldigt lyxigt och skönt att man inte behöver ta med sig någon packning. Så jag tänker att vi kan ha flygplatsen runt 7, det vill säga 1 timme och en kvart innan det räcker. Så nu håller jag på, alltså kontrollfreak som jag är, när jag har svårt att lämna mina barn. Jag har svårt att lämna trots att jag behöver det här. Så det är jättejobbigt för mig. Så, ni kommer tycka att jag är helt dum i huvudet. Men det bara känns skitjobbigt att lämna. Men det är ju så, det kommer ju kännas jätteskönt när vi väl är där. Men så nu har jag förberett middag, vi åt precis middag och så räcker det till en middag imorgon. John ville inte att jag skulle göra några fler middagar för jag sa jag kan fixa för alla dagar. Han bara nej, åk nu. Jag har lagt fram kläder till Ivy imorgon bitti. Jag har packat hennes skolväska imorgon så att det är packat med nytt vatten. Kudden är med, extra kläder. Ja men ni vet, allt som man behöver tänka på. Så allt är klart så att jag börjar ändå känna mig redo att lämna. I alla fall för ett dygn. Vet ni vad, det här kommer bli fantastiskt. Jag och Janni tillbaka i Marbella, bara 2 fucking tjejer, utan barn, utan man. Men alltså det kan inte bli bättre. Så jag säger det igen. Utan tjafs, utan mannen där borta, utan barnen, säger jag välkommen till en ny fantastiskt jävla vlogg. Hur ska jag klara mig i 3 dygn utan er? 4 blir det faktiskt. 4 nätter med 3 dygn. Hur ska jag klara det? Jag saknar dig redan. Ja. Kom och ge mamma en puss. Kom och ge mamma en puss. Oj. Får mamma en till puss? Mamma en till puss. Oj, nej. Får mamma en till puss? Okej, Jan, jag åker nu då. Får ni läsa boken så bra, Ivy? Och så får du sova så gott. Och så ses vi snart. Mamma älskar dig. Mamma älskar dig så mycket. Och Jalen också. Pappa kan läsa. Pappa lycka till. Ja, mamma kommer snart. Jag vet. Vet du? Jag vet att pappa läser den här boken jättebra, Ivy. Cariñitos. Nej men, Ivy, du måste berätta för pappa om Petter och de 4 jätterna. Ja, här, läs dem också. Ivy älskar dem. John älskar det mest av allt. Ta hand om allt jag älskar mest av allt. Och vi hörs snart igen. Jag skriver innan jag lyfter. Vi hörs bara. Hör av dig när hur allt gick med läggningen. Ivy älskling, kom. Fy fan, det här var så jobbigt. Alltså båda mina barn är väldigt, väldigt mammiga. De är pappiga också. Alltså det är perioder dock. För ibland är de inte pappiga. Eller Ivy nu då, framförallt. Men just nu, efter liksom den här sommaren och allting, så har Ivy blivit extremt mammig. Alltså väldigt, väldigt mammig. Så att det typ så här gör ont i hela mitt hjärta att åka. Men jag vet ju att hon har det jättebra med pappa. Och nu kommer hon vara jättepappig när jag kommer hem.
Men det är så jobbigt. Man behöver bara åka. Alltså när jag väl möter upp Janni och vi sitter på planet och jag liksom vaknar imorgon och öppnar upp till vår fina view i Marbella, då kommer jag känna, fy fan, det här var så rätt beslut. Men det är just jobbigt i stunden att lämna. Bottenvåning. Så. Och jag älskar också att man pratar så här och jag ska bara som sagt gå borta. Nu är det söndag kväll och vi har måndag, tisdag, onsdag och sen åker vi torsdag morgon. Så vi har verkligen bara så 3 dagar. 3 dagar utan sina barn. På riktigt, det är som 3 veckor. Herregud. Men nu har Bea varit så snäll och ställt upp för att skjutsa mig till Arlanda. Det var väldigt uppskattat. Janni är på väg dit i egen bil. Så vi ska mötas där. Så jag tänker bara, let's fucking go då. Där står hon. Där står hon och väntar. Är det taxiservice att du hjälper till med väskorna också? Ja. Ursäkta? Ja. Nej, nej. Jag skämtar. Jag stoppar in väskan här bak. Så, nu åker vi då. Alltså jag älskar att vi hörde sist i vloggen och bara, nu jävlar ska jag spruta allt jag bara kan. Och sen nu ser det ut som en pricktavla. Alltså förlåt. Nej men alltså snälla. Alltså jag spontant bestämde ju då bara så här. Ja men vi kan lägga lite Absolut i mina läppar. Aldrig gjort vill jag också bara tillägga. Så att det här var ju lite liksom, jag fick ju panik. Lite crazy. Det var lite wild and fucking crazy liksom. Så vi la i 0,2 vilket är otroligt lite. Men jag var liksom säga bara, vet du vad, jag har liksom sett skräckexempel när det kommer till läppar och så. Du. Nej men så att jag vågar ingenting. Här åker du ut nu givetvis. Men Bea, det här har vi pratat om. Kommer vi ihåg att vi åker här en annan gång? Du kommer ju direkt ut till Arlanda där. Det är det jag älskar. Vi kommer ju direkt ut på stora vägen här. Ja men den säger här. Den säger här. Ja, skitsamma. Nej, men jag har sett så mycket skräckexempel på läppar just. Så att jag verkligen säger bara, vet du vad, vi lägger minimalt. Alltså vi la som sagt 0,2. Så att ärligt talat så ser jag ingen skillnad. Men det jag ser är ett stort fucking blåmärke på min läpp. Det är kvar. Ja. Jo tack, det är absolut kvar. Och sen har jag från Botoxen här ett blåmärke här och ett blåmärke här tror jag. Ja, där. Ja, men som sagt, då vet alla det. Men det var ingen hemlighet. Men som sagt, nu är vi på väg och det var skitjobbigt att lämna barnen Bea. Ja, hur kändes alltså, det? nej, alltså fruktansvärt. Va? Fruktansvärt. Men sa du hej då så att de märkte det? Ja, givetvis. Man kan ju inte bara dra. Nej. Det känns ju elakt. Vad sa Ivy då? Ja, hon började gråta såklart. Men det gick bra sen för jag sa att jag skulle komma hem med en present. Ja, bra. Jag älskar att man alltid gör det. Men ja, det var sorgligt. Men som sagt, nu känns det bra. Nu sitter jag här, nu är jag på väg. Nu har jag liksom dragit av plåstret, förstår du? Det är som Nu du vet, finns det man bara, ingen återvändo. vet du vad det exakt det känns som nu? Det är som en sån här, du vet, man ser framför sig, du vet, en mamma som bara, hej då älskling, jag älskar dig, saknar dig. Och sen stänger de dörren och bara, fuck det här. Alltså du vet, förstår du vad jag menar? Ja, exakt så. Ja, herregud. Men som sagt, nu åker vi mot Arlanda. Det blir en snabb McDrive här. Och sen åker vi vidare. Vet du vad jag hade igår? Nej. Jag hade räkmiddag med mig själv. Driver du med? Nej, jag gick och köpte räkor för mina föräldrar åt. Jag blev så jävla avundsjuk. Så jag gick och köpte baguette, aioli och räkor. Nej. Och satt framför tvn och åt räkor och kollade känslor. Och då kände jag så här, vad är min kille nu? Ja. Gud, vi har letat så länge nu efter honom. Det finns inget. Vi hittade ju ändå ett tag. Ja. Men sen försvann han. Jag gick och liksom så här hurrade för mig själv. För jag tänkte bara, det här blir jättebra. Det här blir toppen faktiskt. Det var liksom en kille jag kände. Ja. Och sen blev det ingenting. Nej. Men det kanske var lika bra. Ja, kanske. Ja. Det finns fler. Jag tänkte kanske ha en McVegan. Det brukar jag alltid ta. Ja, du ska verkligen ha ett mål. Ja, vad ska du ha? Och en cheese. Det jobbiga med mig är ju att det finns ju aldrig några vegetariska alternativ. Ja, du kan inte äta sånt här kött. Jag äter ju inte färs. Jag tror inte så. Nej, det gör du inte. Nej, det gör jag ju inte. Va? Oh my god. Vänta, nej. Vad är det? Stopp. Det här är en rolig historia. Jag spelade in True Love när jag programledde det. Det enda jag kunde äta var kycklingwrappen på McDonalds. Vi var i Frankrike och spelade in det här. Jag hade aldrig ätit den innan, men alltså maten där vi bodde liksom vid den här bubblan liksom så, var så äckligt. Det var äckliga restauranger överallt. Så jag levde på McDonalds alltså de här veckorna när vi var där på att spela in. Och jag kan säga så här,
Den där wrappen vill jag aldrig mer se. Jag åt den hela tiden. Ja, och sen blev det äcklad. För det var då jag fick reda på att jag var gravid med Ivy. Så jag åt ju den hela tiden. Jag var så här, det är det enda jag vill ha, det är det enda jag vill ha, det hände. Och sen bara, nu förstår jag varför. Jag var gravid med Ivy. Det där är så jävla sjukt. Det är väldigt sjukt. Ja, nej, jag får se vad så jag tar. Så du ska inte ha en chicken wrap då? Alltså det enda jag just nu vill ha, nej. Eller jag kanske bara ska ta det. Ja. Det var ju ett vinnarkoncept. Ja. Men det enda jag vill ha just nu faktiskt, det är pommes med cheddar dip. För det är det bästa. Ska vi ta den kön? Det känns som att den är bäst. Okay. Varför blir det alltid så här när man väljer kö att sen kommer det bli minst Klara är också den som alltid lägger sig i vänsterfilen. Eller byter fil. Och sen går det ändå snabbare i andra. Men det är bara kvar där. Ta ett djupt andetag vill du säga till mig. Ja, det är det. Men tycker du att de är goda veggie-nuggetsen? Jag? Ja. Jag har inte smakat dem, men jag har hört att de ska vara goda. Nej, men vet du vad? Då gör jag det enkelt. Jag tar en Happy Meal med veggie-nuggets. Yes. Och sen pommes och cheddar dip. Cheddar dip, äpple eller morot? Äpplen. Leksak eller bok? Leksak. och sen vill jag ha jordgubbsmilkshake. Jordgubbsmilkshake. Ja, jag vill ha en dubbel cheese. Då är det bra, Okay. tack. Det blir jättebra så. Yes, den här får jag fram. Tack. Kör fort B, det kommer ut en bil annars. Det är, nu tävlar vi om samma Vad plats. håller du på med dig? Så kommer det här. Givetvis betalar jag B. Du behöver inte tänka det nu även. Då skulle jag satt en pommes också. Passenger princess. Jag älskar. När går planet ens? Du, jag har typ ingen koll. Alltså det här är det som är så nice att köra eller resa med dig eller Janni. Ni har ju lika mycket koll som jag hade haft. Så jag typ för första gången checkar ut. Vet du vad man älskar när man kan göra det alltså, som jag en älskar kontrollfreak? Ja. Jag kan inte göra det med John direkt. Nej, det förstår jag. Fick man min reaktion där? Ja. Nej, det är... Nej. Det förstår ju du också. Ja, det går ju inte med. Det går inte alls. Alltså, by the way, jag har hittat en ny Ick Alert. Alltså, Ivy dock inkluderad. Och det menar jag inte. Men det är inte Ivy som är New Ick Alert. Det var John givetvis. Det var nu när vi duschade hela familjen. Och John gick ut först. Och sen gick Ivy ut efter. Och då ser jag de två. Jag sitter på bänken och duschar fortfarande. Du vet, i duschen. Och så ser jag ut hur John lite halvt nästan, du vet halkar nästan. Nej. Så han går väldigt försiktigt och då går man ju på ett speciellt sätt. Man går ju nästan lite hukat. Man går som Ivy går typ. Ja exakt, men då kommer ju Ivy efter och de går precis likadant. De går lite hukat och lite böjda knän. Du vet nästan som att du måste hålla lite. Typ. Ja, och typ 80 plus. Ja, fattar. Det var en nick. Ja. Gud, tack snälla. Nej, hur långt dröjer det ungefär? Hon ska med ett plan nämligen. Jaha, ja. Men gud, nu får vi ska inte stressa det. Hon bara, det är inte mitt problem att du ska med ett plan. Okej, ska vi ställa oss här framme? Ja, det är ettan. Okay. Tack snälla du. Tack. Hon ska med ett plan. Bara, okay. Som att du är liksom som att jag bryr mig. Gud, den här vloggen kanske bara blir typ där resan mot lyckan, tänkte jag säga. Resan mot Marbella. Det är fan mycket yoghurt. Det är så jävla gott. Min pappa och jag drack alltid choklad när vi var små. Mamma tar choklad och jag tar yoghurt. Men jag har inte beställt en sån på... Jag gillar ju egentligen inte att blanda mjölkprodukter, det vet du ju. Ja, men jag vet att du älskar mig. Det är en så jävla speciell grej att jag kan dela allt. Men just och det är faktiskt jättekonstigt. Ja. Nej, inte my cup of tea. Jag tycker jordgubbsmilkshake smakar som så här riktigt god barnslig eller så här jordgubbsglass. Typ den här Big Pack. Exakt då. 3 smaker. Päron, jordgubb och vanilj. Jag älskar den. Den hade vi jämt. Ja, vi med. Så inte Sia. Nej. Absolut inget lyxigt. Utan du tar ju det billigaste. Jag kommer ihåg att det även var typ så här att mamma och de åt oxfilé och sen fick barnen fläskfilé. Ja, på 9 år. Ja. Det var också så här. Nej, alltså vet du vad, jag dör för våra föräldrar. Jag fattar det fan orkas med det oxfilé på varför små jävla jävla göra det? De skiter i det. Alltså nej, men det är fläskfilé väldigt på roligt. sin höjd vill jag också tillägga. Ja. Vi har haft väldigt lika uppväxt ibland. Men det är nästan lite läskigt. Det är faktiskt sjukt hur lika vi är på många sätt. Eller våra föräldrar. Men är du 23? Ja. Nu är jag faktiskt 23. Även fast jag är 12 år äldre, det skrämmer mig när jag säger det. Så är vi ju väldigt lika. Otroligt lika. Säger den gamla. Jag bara, nej. Jo, det är vi faktiskt. Och vi har haft så bra uppväxt. Jag menar, vi har haft så lika uppväxt. Fast bra också.
Gud, märker man hur lycklig jag är nu när jag ska få dra. Hjälp, vad är din mat? Skål hörni. Skål. Så nu har vi fått maten här och självklart har de glömt cheddardippen. Alltså det är alltid så att de glömmer cheddardippen. Men jag vill bara säga, ingen jag kan bli så ledsen över. Hejdå. Det är när man har sett fram emot liksom, att äta goda pommes med cheddardipp. Och så får man, alltså missförstå mig rätt, gamla pommes. Ja. De är sega. Ja. När det kunde vara så bra. Men var de så dåliga då? Ja, det var det faktiskt. Det blir jätte också. Ja. Vi rullar med Justin Bieber-albumet och fortsätter sjunga. Det gör vi. Eller hur, jag inte... That's my baby. She's iconic. iPhone keys, lip gloss on it. Ska vi ut här? On my D's. Marf säger Annie. Trodde inte du? Bra vinkel eller? Alltså att du ser till att inte vi hamnar i fönstret när du checkar in oss, det gör mig nästan upprörd. Jag kunde inte välja, jag trodde du hade bokat de platserna. Jag trodde du att de gillar gå! Varför skulle jag vilja sitta vid gången? Men jag trodde att du gillade Isle. Varför skulle jag gilla att sitta i gången? Du bokade flyget. Så jag trodde att du hade bokat plats. Jag betalar inte extra för att boka platserna. Nej, såklart. Nej, det borde jag väl ha gjort det såklart. Såklart, vad tänkte jag med? Det borde jag ju veta. Betala 100 kronor. Jag vill också säga att Janni ringde mig idag och bara, Klara, blir det manuellt i år igen eller kör vi automat? Ja, jag minns faktiskt inte. Jag frågade om Fiat 500 men det var ju då sa jag, då tar vi den mindre. Ja. Nej, jag har inte ens en Fiat 500. Nej, den var ju typ. Kan du hjälpa? Nu får vi en bil med 2 däck. Ja, det kommer nog bli kanske 3 i år faktiskt. Jävlar, visst var den tung? Nej, jag tror att det är väskan faktiskt med. Jag har inte med mig någonting. Projektorn kan det vara också. Vet du vad, nu tycker jag att det är. Vet du vad, flytta på det en gång. Men vi kan ju inte sitta. Ska du ta fönstret också? Alltså, jag är jävla assistent. Vänta, Janni. Janni, vet tar du min väska? Tar du mitt godis? För jag ska ha fönster. Aj, jag har satt mig på någonting också. Aj. Karma. Ja, du, gud straffar vissa direkt. Gud. Men va? Det är bara vi på det här flyget. Men gud, de bara... Hur kan det är private? Några extra. Du, då kan du nästan flytta på min rad. Vi kanske inte ens ska vi kan ligga. Jo, nej, men vill man eller någon ska sitta med varandra. Ja, kan sitta. Men det är så skönt när det inte är någon i mitten. Det blir som ett businessflyg. Businessflyg. Men business i SAS är ju bara att den här i mitten är tom. Och du får mat. Det är ett större säte. Ja, men de åker långt. Ja. Ja, men om du åker inrikes. Jaha, är det sant? Ja. Men gud. Inte inrikes, men här är en som vet vad hon pratar om, jag säger så. Ja. Jag älskar också att du och jag bråkar på hela den här flighten. Folk bara, vad tjafsar ni om? Same as always, okay? Full to full, Super 95, the telephone if you have any problem, our address right here, American time of the return, and full protection. Perfect. Your car is a Volkswagen T-Cross, it's parked at the very end of this corridor, to the right, you will see an area. Okay? Perfect, thank you. Gracias. Okay. Hörde du vilken lyxbil jag har bokat? Vi får ju se. Jo. Vad var det? Toyota. Som sagt, jag sa att vi önskade Fiat 500, för det tycker jag också ska tillhöra traditionen. Manuell Fiat 500. Men okej, nej, jag kan tänka mig. Vad skriver det? Unna oss en automat, snälla. Är det där kommer 100% vara manuell. Snälla Klara, kan vi få en manuell? Nej, automat. Ja, nej. Lyssna, jag skrev väl bara att det är helst vill ha. 18-åringarna har precis tagit studenten. Vi ska ut på tågluff. Ja. Is this automatic? No, it's manual. Oh yeah, of course it is. Okay. Okay, thank you. It's manual, of course.
Du kör, Klara. Vi alla kommer ihåg hur det gick sist. Här var ju en Fiat 500. Ja, nu kommer jag fråga faktiskt. För nu, nej, det där gillar inte jag. Se vad vi har för bil först. Nej men, vänta. Jag gillar verkligen Fiat. Och jag vill ha en Fiat om det finns. Ja, vi brukar som sagt ha de här Range Roverna, men inte min och Jannis tradition. Det är något helt annat. Jag älskar att han sa som bara, men är det säkert att du vill byta ner och beställa bättre bil? Du vill ändå byta. Men väl inte du? Det tycker jag tillhör traditionen. Tycker inte du det? Men nej, nej. Du har en Fiat 500 with the glass. Ja, kolla vad här är. Det här, jag tycker inte, vi måste hålla på traditioner. This one is much better car. Yeah, but I think I like this one. You like that one or it's actually Fiat 500. Tradition. My wife wants Fiat 500. Det blev en snack i hela kontoret här. Den är ju en jättebra bil, jag älskar den. Jag kan tänka mig automat nästa år. Ja, men då finns det inte Fiat 500. Ja, då får vi säga till dem att köpa in till nästa år. Med glädje. so. That one to the white one. Exakt vad vi hade last time. I think so. Thank you. Buenas noches. Han flörtar med oss. Stod till och med där. Jag vet, det gjorde han. Exakt samma. Jag älskar honom. Titta! Men vet du, man kan ju dra ner taket på den här. Har krockat. Ja, men ser du inte att du kan dra ner taket på den här? Tror du? Ja, det är ju hål här. Eller nej? Inte det. Ja, det här kanske var lite jobbigt, just det. Det här är ju den och jag och John brukar ha då. Ja. Så, det har bara ändrats lite. Nej men gud, har vi inget bagage? Men, det här får plats. Ja, nej men toppen. Jag säger till dig, Fiat 500 löser det här. Den andra är mycket bättre. Varför vill du byta? Till och med han säger det. Jag vill veta hur vi tar ner taket. Alltså jag tror inte man kan det. Det är klart man kan, du ser ju att det är ett sånt. Här. Men gud, just det. Manuell. Varför inte? Jo. Jag säger ju för fan. Oh my fucking god, det här är ju en lyxbil. Men vi kan inte åka så här på motorvägen. Jo, det ska vi. Krockar vi så dör vi. Nu åker vi, säger jag bara. Janni. Vänta, vi kunde inte koppla in telefonen i den här, va? Jo. Det här känns bra. Nu vi har en som cab. hemma. Det är helt otroligt. Men jag säger ju till 160 euro. Det var också för en annan kategori. Den här kostar säkert bara 500 kronor. Ja, säkert. Ja. Titta, nu åker vi. Men alltså Janni, det här var värt hela resan, va? Alltså, det gick ju väldigt snabbt. Det gick väldigt nice. Det gick väldigt. Det gick väldigt nice. Det är varma vindar. Ja, här står jag i min kashmirkofta liksom. Det är som en bastu typ. Ja. Men alltså, jag blir så lycklig att vara tillbaka här. Alltså, jag vill aldrig åka härifrån. Så känner jag. 27 grader. 27 grader. Och klockan är 2 på natten. Ja. Fy fan. Snart blir det 28, sen blir det 29. Åh herregud. Men vet ni vad? Nu är vi framme och jag tänker att vi vloggar mer imorgon. Så tack och hej och hoppas ni uppskattar vloggen. Nu börjar 4 dagar av tjejhäng, tjejmys, kaos, fisar. Men, lite. Inga män. Det är bara vi. Och allt är tillåtet. Fy fan vad trevligt. Ja, nu ska jag ta och äta och vi hörs snart. Hej då!